den ger mig en fantastisk avkoppling. Jag känner mig omhändertagen. Och det är precis vad jag är ute efter. Att komma fri från vardagen och slippa att arrangera. Utan jag följer med och njuter av vad som har arrangerats och som bjuds. Du blir inte irriterad av det här att ingå i en grupp och liksom att bli tillsagd att göra det och det och det och bli fråntagen så att säga det egna initiativet? Nej, det blir jag inte, utan snarare tvärtom. Jag trivs med gruppen för att det ger ju många kontaktmöjligheter. Harald Hiller täller upp av sitt finaste kvalitetsvin. Familjen har en vinodling sedan mitten på 50-talet och man har specialiserat sig på ekologiskt odlade druvor. Utrustningen är modern med rostfria behållare och centrifug för att pressa druvorna. Vinplockningen har just börjat på vinkullarna kring Baden-Baden. Och det är de eleganta vita vinerna som är berömda från Baden-Württemberg i Tyskland. Hur smakar det? Smakar det jättegott. Känns det, tycker du, att det är ett kvalitetsvin? Jag dricker så sällan vin, så jag vet inte så mycket om det, men det smakar jättegott. Så du är ingen vinkännare och ändå åker du på vinresa? Nej, måste ju någon gång börja. Varför har du åkt med? Ja, länge önskade få åka iväg på en sån här resa. Men det har inte passat. Men i år så passade det. Och vad ser du fram emot? Ja, det ska bli väldigt spännande att se. Jag har åkt förbi på vintertid och sett hur landskapet ser ut och bland annat. Och sett de här vinstockarna. Så det ska bli väldigt spännande att se hur de ser ut nu. Tror du att du kommer att gå in för det här med goda viner sen när du kommer hem? Ja, det är mycket möjligt. Bra. Det är bra. Jag tyckte det var lite strävare. Ja, det var något läskoppligt. Du tycker det? Ja. Ja. Bryr du dig om viner? Är det någonting som intresserar dig? Ja, lite grann har vi. Sträbland, va? Så har du hittat någon favoritvin hemma som du brukar köpa eller så? Ja, rosévin och jag tyckte det var läskoppligt. Titta på färgen. Det ser ju nästan ut som sherry, men det är egentligen ett rosévin. 1989 och heter Spätburgunder Weißherbst. Det låter gott. Ska vi prova? Tycker jag vi gör. Det var gott. Det var mycket gott och det är lite sött också som du märker. Det är inte något riktigt matvin. Nej, jag tror att det skulle vara väldigt gott att dricka det här med till exempel lite frukt efter maten som dessert. Men man känner sannoliken att det är ett kvalitetsvin. Ja, det gör man. Det är väldigt, även om det är sött så är det inte sliskigt på något sätt i smaken. Och det är väl det som är det roliga det här med en vinresa, att man får smaka verkligt goda viner som är bra viner. Vi kommer ju prova många olika sorter. Viner både från Frankrike och Tyskland och från olika områden i de här båda länderna. Och nu är vi alltså i Tyskland, nästan ända nere vid den franska gränsen där man då gör tyska viner. Vad är det för skillnad på de tyska vinerna och de franska vinerna? Ja, det är ju svårt att säga så där generellt, tror jag, därför det är så många olika distrikt i Tyskland och Frankrike. Men man kan väl säga så här att vi tittar på lagringstiden till exempel på de tyska vinerna och jämför med de franska, så är det nog allmänt kortare lagringstider på de tyska. Det brukar vara ett tecken på att det trots allt inte är riktigt samma höga kvalitet. Nu talar jag om de absolut bästa vinerna. Bordsviner finns det ju som är lika bra i bägge länderna. Sen tror jag en stor skillnad är att i Tyskland så är det framförallt de vita vinerna som är kända och uppskattade. Och i Frankrike så är det i huvudsak de röda vinerna. Sen handlar det om druvan också, druvans kvalitet. Och här fick vi lära oss att rosévinet här, det är bara en enda druva. De har inte blandat druvsorter för att få fram den röda färgen. Det är väl lite olika med den saken. Och det är ju sådär, om vi tittar till exempel på champagne, så är det ju lite, där är den enklare champagnerna brukar vara en blandning av olika årgångar. Medan en finare champagne ofta är plockad av en speciell druva, ett speciellt år. Så ofta är det ju så att ju renare och i den meningen ett vin är, så desto bättre är det.
Vi åker längs den berömda vinvägen. I by efter by finns vinstugor, slott och vinodlingar. Colmar, en liten pittoresk by mitt i Alsace. Här har man trampat vin sedan medeltiden. Och Robert Kerschers vinkällare är från 1602 och här tar syret slut när vinet jäser. Nere i vinkällaren kan man inte vistas många minuter. C'est du Gewürztraminer. Alors le Gewürztraminer, c'est le vin qui est le nec plus ultra qu'on peut produire en Alsace. En Alsace, évidemment, c'est la France, et la France du bord du Rhin. Hein? C'est la France avec ses meilleurs produits. Un produit fantastique, c'est le vin de dessert, c'est le vin du foie gras, c'est le vin qui réjouit les cœurs, qui est franc, qui est honnête et qui est comme les Alsaciens. Très bon, à votre bonne santé. Il est plein de tout. Il remplit le nez et il, en bouche, il est un plaisir. Un plaisir absolument fantastique. C'est le vin de dessert. Il faut vraiment le goûter. Il représente l'événement en bouche. Un événement qui ne s'oublie pas si vite. C'est aussi le vin qui fait que quand on a des invités, par surprise, on ouvre une bouteille, on trouve, ah, nom d'une pipe, qu'est-ce qui peut être bon ce vin. Tycker du att det är roligt att kunna använda språket som du pratar, till exempel flytande tyska som tysklärare som du är? Ja, det är ju väldigt givande. Det är svårt att resa i länder där jag inte kan språk, tycker jag. Utan jag trivs ju bäst då i tysktalande länder. Men nu har jag övat upp franskan lite också. Prövat på det du går när man förutsätter sig. Och det är ju mycket mer givande om man kan lite grann språk. Nu är ju ni en grupp pensionärer från Älvängen som gemensamt ger er ut och reser på det här sättet. Vad ger det, tycker du? Ja, förutom att vi ser och upplever en hel massa saker som naturligtvis vidgar vår syn på tillvaron, så får vi stor sammanhållning i den här gruppen. Vi har ju väldigt trevligt och vi träffas ju lite grann utanför det gemensamma också då. Har du lärt dig mycket om viner, eller kunde du del om viner tidigare? Nej, jag har lärt mig allt. Det lilla jag kan har jag lärt mig, för jag visste egentligen ingenting. Men det är mycket intressant och en hel vetenskap är det ju. Man får väl köpa sig en bok och repetera när man kommer hem. Att arbeta med motsatser är en av idéerna som Marc Menot hyllar. Han är en fransk mästerkock med 3 stjärnor i Guide Michelin. Att laga mat är ett hantverk, säger han. Konsten finns när du komponerar rätten. Då ska man tänka på det sura, det salta, det bittra och det söta genom sin 4 rätters middag. Och så blev vi bjudna på en sagolik inbakad fågel med örtkryddor. Och maten? Ja, du ska. Oh. Den lunchen idag, det var ju en upplevelse. Verkligen. Ja, fantastiskt. Man har ju hört om det franska köket och nu har man ju fått uppleva det, verkligen. Jag tyckte det var fantastiskt. Du låter alldeles lyrisk. Ja, just nu känner jag mig så faktiskt. Och jag är mycket positiv till det här, vad jag upplevt hittills. Ja. Förväntningar på fortsättningen av resan också. Ja, man vet inte alltid vad som väntar runt hörnet. Till exempel världens förnämsta samling av Bugatti-bilar. In i det här museet i Milos finns uppemot 500 olika bilar. Hopsamlade av 2 schweiziska bröder. En lite udda upplevelse på en vinresa. Men det oväntade är också roligt för busschauffören själv att också få egna upplevelser på resan. Det är klart att detta tillfredsställer mig enormt mycket. Jag hade nog inte hållit på med detta om jag inte hade känt att det här jag hör hemma. Och det är klart att jag har gjort vissa försök att styra in på andra banor, men det har varit väldigt svårt och man kom tillbaka. Igen. Det är lite grann av det
sjömanslivet också, va? Man vill liksom, det är en vagabond, man vill ha lite äventyr, man vill känna att det är något nytt och som väntar. Och bussresandet i sig, tror du att det är någonting som kommer att utvecklas mer, att det har framtiden för sig, eller har det redan haft sin period? Det är så att vi tror många gånger att nu kan vi väl inte komma så mycket längre, men det är fortfarande i sin linda detta med att resa med buss och att överhuvudtaget ut att resa. Vi har ju alltid talat om att det är de äldre som reser med buss. Och kanske ungdomar reser en del med buss till Österrike på skidsemester. Men däremellan har vi har ett vakuum från 25 år upp till 50 år och 55 år någonstans. Där har vi alltså hela den generationen som vi tror att vi ska kunna skapa någonting för i framtiden. Så jag tror att här finns bara möjligheter i framtiden. Ja, 40 år i bröllopsdag, det är bara att gratulera. Vi tackar. Tackar för det. Hur känns det? Bara bra. Och du då? Ja, jag har överlevt helt. Och sen väljer ni att åka iväg på en resa där ingen vet om att ni firar den här högtidsdagen tillsammans. Nej, det är väl precis som det ska vara. Man ska väl liksom smyga sig lite grann så där bort och ha det skönt tillsammans på alla sätt. Och sen blev ni överraskade och fick ändå, dottern hade hört av sig så att ni fick champagne igår kväll och present och så. Ja, det blev jag faktiskt väldigt överraskad. Mm. Ja. Hur kommer det sig att ni väljer att åka på sån här vinprovar och kulinarisk resa? Vi är väldigt intresserade av mat och utav viner. Så 50-åriga bröllopsdagen, den går på ny bussresa eller? Säkert. Varför inte? Man kan hoppas. Ja.